Men det är liksom det enda vi har. Så jävla intensivt liksom. Jag trodde fan jag skulle slå till henne. Gjorde du det? Nej, fan. Nej, vi hade sex istället som vanligt. Passion. Så jävla trött på den här skiten. Jag vill ha Svensson sex som missionären varannan vecka. Och visa i varandras närvaro. Sluta gnäll. Vad fan, passion. Det är väl det, det är väl det alla vill ha. Det är väl det du vill ha, eller? Vill du inte det? Ja, fast jag har tänkt på det. Alltså, jag, någonstans har jag tänkt att jag vill... att man vill vara sann mot sig själv och jag måste vara med en tjej som jag verkligen attraheras av. Men då går jag liksom ofta miste om en... Alltså då ljuger jag ändå på mig, för mig själv på ett sätt eftersom jag inte möter en person. Jag ljuger för mig själv för att jag är med någon som jag inte ens tycker om som människa. Liksom. Då är det bara attraktion. Det är också att ljuga för sig själv. Så, mm. Så låg jag där igår efteråt att någon hade somnat och tittade på henne, så tänkte jag så här, fan, hade hon haft typ ful näsa eller varit lönfet eller... Mm. Då hade vi liksom aldrig varit där. Då hade aldrig inte haft någonting att bygga på liksom, överhuvudtaget. Nej. Ja, jag tycker att det är jättekul att ni är tillsammans. Eftersom ni är mina kompisar. Men det låter ju inget bra. Så det är... Jag fattar inte så här, om det är så, varför är man tillsammans då? Varför gör du inte slut i så fall? Jag är ett svin. Det är ju... Jo, jag är ett ytligt jävla svin. Det är porren. Porren? Jag är genuint porrskadad i min kvinnosyn. Jag är det verkligen. Men jag fattar bara inte så här, varför kan man inte vara ihop med någon som är både så här söt och som man kan prata med och som man tycker är rolig och som man gillar liksom. Varför måste man välja? Ja, men kvinnor har liksom inte samma utrymme att vara komplexa som män har. Är det något jag läser om de här feministböckerna eller? Ja, men det är också någonting som jag känner igen mig. Det är någonting som jag verkligen känner i mig själv och som jag liksom vill, jag vet inte, försöka lokalisera. Den här kvinnosynen att det är så jävla antingen eller. Antingen så är man snygg och då kan man inte vara intressant, eller så är man intressant och då kan man inte vara snygg, och är man rolig så kan man helst vara lite fet. Och jag har verkligen mycket av det i mig själv också, hela hora Madonna-prylen också, som liksom antingen glorifierar eller typ horförklarar liksom. Och det är något som jag försöker lokalisera mig själv och förändra. Samtidigt så ska kuken ha sitt liksom. Jag ska gå i terapi. Måste göra slut. Du har verkligen rätt. Ja, fast dra inte in mig i det här, för att jag är Saras kompis. Ja, jag... nej, förlåt. Förlåt. Det är så bra. Det är så skönt att prata med dig. Så... Det är verkligen bäst. Det är så klart egentligen när man pratar med dig. Så...